Åtminstone till imorgon. Den stora allsvenska nyheten annars ikväll att Nils-Erik Johansson är klar för AIK. Den förra Brommapojken flyttar från Championship och Leicester till AIK. Han flyttade tidigt till Bundesliga, så det är allsvenskan för första gången. Hur har det gått med turerna kring det här och varför blev det just AIK? Jag tror att AIK kände att de var tvungna att förstärka, och de har pengarna i och med att de har tagit hjälp av riskkapitalbolaget Agent 03. Både Djurgården och IFK Göteborg drog sig ur, som vi hade här i Fotbollskanalen. Det handlade om 8 miljoner netto, och det är stora pengar för Nils-Erik Johansson. Men han har en anknytning till AIK, han har varit där tidigare. Rickard Norling har haft honom i BP. Så att det är väl rätt ur AIKs perspektiv. Vem ska flytta på sig? Niklas Karlsson eller Sandberg? Ja, det är omöjligt att svara på nu. Bägge två tycker jag har varit stabila, solida och spelat upp på den nivå de kan. Nils-Erik Johansson har jag sett lite för lite av egentligen för att se om det är en spelande mittback eller vilken typ av mittback det är. Men det är klart, en av dem får ju säkert kliva åt sin. Läs gärna mer på fotbollskanalen.se. Till Råsunda just nu, Johanssons blivande arbetsplats alltså. Mötet i mitten av tabellen, AIK Halmstad, det blev jämnt. Med anfallsstjärnan Wilton Figueredo på BB så fick Alexander Gärnt möjligheten på topp av AIK-tränaren Rickard Norling. Det dröjde knappt 3 minuter så var gotlänningen Råsundas medelpunkt. Efter ett känsligt högerinlägg från Dooley Johnson träffade Gärnt ribbans undersida. I Halmstad fick Dusan Djuric äntligen chansen att starta som central mittfältare och gjorde det bra. Tog frisparken som borde resulterat i HBK-mål, men Magnus Arvidsson slog knut på sig själv. Det var faktiskt AIK-aren Kärnström som tvingade sin målvakt att tippa ut bollen till en fristående Arvidsson. 10 minuter senare fick AIK straff när Mats Rubart fälldes. Det är bara ett problem. Fällningen skedde utanför straffområdet, miss av domare Håkan Jonasson. Ingen miss däremot av AIKs straffspecialist Marcus Jonsson. 1-0 till AIK efter 35 minuter. AIK kunde faktiskt fått en straff till i andra halvlek. Daniel Mendes gick omkull i straffområdet den här gången efter en duell med Peter Larsson. Den gången friade domaren. Istället Halmstad kvittering i 51:a minuten. Sen ett misslyckat skott av Emre Tahirovic blivit till en perfekt passning. Det är yttermittfältare Martin Fribrock som kommer perfekt i löpningen på bortre efter Tahirovic snedträff. AIK utan blivande pappan Figueredo och knäskadade Burgic vägde lätt framåt och skapade bara halvchanser på fasta situationer. Dooley Johnson, bäst i hemmalaget, var närmast. Och Halmstad kunde fått alla 3 poängen. Zlatan-kopian Isaac Kujovic hoppade in med 8 kvar och trixade sig till ett jätteläge på övertid. Avslutet svagt, rakt på Daniel Örlund. Det regnade på Råsunda i omgång 7 av allsvenskan. Spänningen finns där, men för den riktiga finsmakaren var underhållningsvärdet lågt. Ja, kanske det. En gäspning för AIK Halmstad 1-1. 14 145 och förbundskaptenen tittade på. Wilton Figueredo saknades alltså. Han var på BB medan Christian Heinz var tillbaka. I ett Halmstad så fanns alltså Dusan Djuric på mittfältet centralt. Han har ju varit ute på kanten tidigare under våren. Hur såg det ut, tycker du? Jag är inte så där helt positiv. Jag bara får mer och mer så att säga, förståelse för Jan Andersson när han placerar Dusan Djuric på ett yttermittfält. För att jag sätter lite frågetecken för spelförståelse. Jag tycker han är för långsam om vi pratar internationell fotboll och framtid. Och att ska han in i mitten så måste han spela med större risktagande. Han måste bli en typisk nummer 10. Det är för mycket sidledspassningar. Det är för mycket tillbaka spel till backlinjen. Ska vi titta på hur det ska se ut? Han har 22-23-årigt fotbollslöfte. Men han har varit talang länge. Vi vill inte att han ska vara talang när han är 30 år också. Utan att det händer någonting nu. Och han har här, det här som jag menar nu, det är det vi vill se. Och det är inte ofta det händer i den här matchen. Och jag har ju sett några matcher tidigare även i U21-landslag och så vidare på centralt mittfält. Men ett större risktagande även om du förlorar boll. Men ska han utvecklas och bli en nummer 10 och en som styr spelet så krävs det ett större risktagande. Det låter ju inte direkt som att du tror att han blir någon storspelare. Frågar du idag så är svaret nej. Jag tror att, jag ska inte säga att det enda möjligheten, han har ju några år på sig kvar. Men jag tror att Dusan måste hamna i en klubb utanför Skandinavien där en annan, så att han får en annan roll. Jag ska inte kalla det en fri roll för alla har sitt grundkoncept. Men där han får på sätt och vis vandra mer i planen. Där han får tid och plats att vända upp med boll och bli en attackerande spelare. Kanske han skulle ha flyttat tidigare då, när till och med andra allsvenska klubbar var och ryckte för att hitta en annan roll kanske. Ja, det känns ju så att han på något sätt kanske Halmstad är lite för systemstyrt på det sättet. Och att han kanske borde ta ett steget, vågat någonting mer på det sättet om då Halmstad hade släppt honom. Ja, för fortfarande finns det ju utveckling va? Men han ska hoppa över allsvenskan. Det är min uppfattning och gå vidare. Vi släpper Djuric, går till en annan följetong om diskuterade straffsituationer på Råsunda.
Det kom till slut att snackas om straff eller inte straff vid två tillfällen. Här den första, när Håkan Jonasson pekade på straffpunkten. Jag kände att vi föll, så någon var innan jag föll utanför hinner jag inte uppfatta. Liksom. Jag ser bara bollen och sen så ser jag att han dyker efter mina ben och då har jag ingen aning om jag innanför utanför. Liksom. Jag kanske börjar utanför och landar 3 meter innanför, så det är svårt att uppfatta. För det första är det väl tveksamt om Rosén är på åren och för det andra är det väl utanför. Och den är ju väldigt tråkig att få på sig. Det jag gjorde, det var att jag fick bekräftat från alla andra, för här är så stor bilden på fel ställe på Råsunda. Så man kan alltså inte se på den. Det retar en lite, för man kan alltså inte se den. Men det var ju såklart så att alla var helt överens. När jag såg den i paus så var det inget snack, utan det är ju inte straff alltså. Så jag var på den assisterande domaren också, för jag tycker att normalt sett så ska han ju hjälpa till med linjen. Men han hade en position längre in i straffmålet och då må han väl vara förlåten. För normalt sett så tycker jag inte man ska missa om det är innanför eller utanför. Det är lite för enkelt. Marcus Jonsson som vanligt hur säker som helst från 11 meter. Och efter det att Martin Fribock bredsidat in 1-1 blev det mest ett ställningskrig när AIKs Daniel Mendes kom loss i djupled. Ja, jag ser den ganska bra, han blir nedtrycket av honom, men domaren står ungefär 50 meter ifrån och där ska han inte stå, så att det är svårt att se från honom. Hur ser du den? Var står du någonstans? Ja, jag står snett på min vänsterkant och ser den ganska rakt. Ganska bra lucka. Kanske kan bli dumma. Nej, fy fan, skulle aldrig bli. Och som sagt, det snackades en hel del efteråt. Gissa vad det handlar om. Ändå vill ingen byta, tror jag. Det verkar inte så i alla fall. Straffsituationerna, där är vi igen alltså. Känslan? Ja, det första är ju det är utanför. Här skulle man ju önska kanske att det var lite mer hjälp från den assisterande domaren. För att det är inte riktigt gränsfall ens. Det är lite för långt utanför för att man ska ta beslut. Och det borde ju verkligen vara i linje då för den så kallade assisterande domaren. Och ska han nu assistera så ska han väl in och döma där. Naturligtvis måste han se det, men annars kan han ju lika gärna vara linjedomare. Den assisterande följer den sista spelaren i AIKs backlinje. Jag är inte så säker på att det här var den sista, men det handlar ju om bara max ett par meter i och för sig som man i så fall inte ska kunna. Ja, det går ju fruktansvärt fort att han liksom åker in i straffområdet. Jag tycker den är... Går det så fort i allsvenskan? Nej, varför för mig? I fotbollsmåndag så går det rätt fort. Vi är på väg att hamna i tisdag faktiskt. Men vi hänger i ett tag till, bland annat med det här.